låten kanske är det från den här filmen Circle of Life. I Nova Kören med musiker. En applåd då.
Nej, jag måste lyfta men jag ser inte. Elton John. Han har verkligen skrivit in sig i musikhistorien. Han har en stjärna på Walk of Fame i Hollywood. Han blev 94 invald i Rock and Roll Hall of Fame. Han har fått Polarpriset. Han avslutar faktiskt sin turné, visste ni om det? Sitt turnerande genom att i år gästa Tele2 Arena i Stockholm. Är det någon här inne som var där då? Det har vi någon. Grattis! En applåd för den! Jag såg att det var musikbegåvare som hörde. Då hade han faktiskt hunnit med bland annat, lyssna nu, starta hjälporganisationen AIDS of Foundation, spelat i Mozart-dräkt med pudrad 1700-tals peruk, spelat i Kalle Anka-dräkt och då kommit på att han inte kunde sitta på pianostolen under hela dräkt, eller under hela konserten. Det kom han på då när han konsert. Det kan man förstå med Kalle Anka-dräkt. Han har varit utklädd som Mimmi Pigg och katt. Han har fått varma korvar kastade på sig i Paris. Han har rullat ut en flygel från scenen och rammat en person. Han har slagits medvetslös av en haschpipa iförd en gigantisk kycklingdräkt. Han har lyckats köra 9 gig, sitta på 24 flygplan, spela med Coldplay på en välgörenhetsbal för AIDS Foundation. Allt detta med en brusten blindtarm. Alltså snacka om att han har god fysik. Och det har han fortfarande. Han är väl 78 år någonting idag. Och han är still standing. Vi avslutar konserten med still standing. En applåd.